vilken start på hösten det varit i år alltså. Det blåser ju mer eller mindre varje vecka här. Nu är vi på väg mot Åsa, så vi hoppas få träffa rätt idag. Sydvästen har legat på och nu är vinden på väg och fri mot väst och ska tillta rejält här ikväll. Och Åsa levererade verkligen. 18-22 sekundmeter. Logga höga sätt. Riktig sideshore. Perfekta förhållanden.